Octomank är en lekfull gratisapp för iPhone som hjälper barn att plugga bättre och få studiero i sällskap av klassisk musik. Klass 2D på Långmosseskolan använder sedan en tid Octomank i sin dagliga undervisning. Med Octomank pluggar barnen till symfonikernas musik i 25 minuter och har sedan 5 minuters paus. Efter varje studiepass belönar Octomank eleven med musikaliska hejarop från orkesterns medlemmar. Vi kommer börja med knoddarna och så, samtidigt som ni lyssnar på Octomank. Och sen när det är färdigt så har vi tystläsning istället. Pedagogen Nettan Odelhage berättar att fler och fler lärare använder appen i klassrummen. Antingen i lurar eller i högtalare. Och vissa barn med koncentrationssvårigheter har visat sig ha stor nytta av den rogivande musiken i lurarna. Den lekfulla delen i att levla upp likt Pokémon Go motiverar både lärare och elever.